Borås. Där ja! Wow, wow, wow! Vi har bestämt oss. Alla sex går vidare till final! Ja! Vi fjärde alltså, jag måste säga det här. Jag börjar tänka på Southern California Gospel Choir med Aretha Franklin. Och alltså, det här var precis som att vara Bring it to church! Vad är du feedback? Jag tänker lite grann på södra Stockholm och grejer. Nej, men jag måste säga, ni lyfter ju taket här. Det finns inget tak kvar förresten. Det är bara det är kallt inne. Det är helt absurd hur ni två verkligen gifter er med varandra i sångmässigt. Ja, det är superhärligt.